Hej och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag hade jag tänkt att prata om hur man blir slash börjar med YouTube. Okej, så vi sätter igång. Så det första ni måste göra är att skaffa ett account på Google eller på Gmail eller ja, hur ni nu vill sätta det. Så, ni kan gå in på till exempel Gmail och skriva in ert namn eller ert fejkade namn. Så kan ni antingen skriva in som sagt ett vanligt eller så kan ni försöka hitta ett så cringe namn som möjligt som jag har gjort. Och sen så när ni har gjort det, då har ni ert YouTube-account. Så då måste ni gå in på YouTube och så laddar ni upp er första video och så kommer ni få upp lite så här vad ni vill heta och sånt och då bestämmer ni bara det där. Och när du har laddat upp din första video så har allting börjat. För efter första videon så kan folk börja hitta dig och börja prenumerera på dig. Och då gäller det att skaffa ett bra redigeringsprogram och ja, en bra kamera behöver ni inte i början, men ni behöver i alla fall kunna filma in någonting som ni kan typ av ner mobilen eller någonting till. Så, när ni har era redigeringsprogram och sånt och kan redigera så kommer ni börja få prenumeranter. Och då måste ni tänka på att lägga ut åtminstone en gång varje vecka och att ni faktiskt följer det här. För att annars så kommer det inte finnas någon idé att prenumerera på er, för då kommer man inte kunna ja, titta på er lika mycket. Så ladda upp ofta, det är bra, tro mig. Sen när ni har gjort det, när ni fortsätter ladda upp, då kommer det börja komma prenumeranter. Och då måste ni hålla er liksom, ni måste hålla er i kontakt med era prenumeranter. Ni måste svara på deras kommentarer. Ni måste göra bra videos och ni måste lyssna på dem. För att det kommer hjälpa. Så ja, det är så det blir en YouTuber. Det här blev inte en så lång video, men det har väl aldrig någon video på min kanal varit om det inte är typ en vlogg. Men jag har en fråga till er innan jag säger hejdå. Ni ser det här lilla i-kortet här uppe någonstans, borde det vara. Tryck på det och så kommer ni få upp en lista på massa saker. Tryck på vilken av de sakerna ni skulle vilja att jag skulle ladda upp mer av. Okej? Perfekt. Gör så. Och så syns i nästa video. Hoppas ni har gillat den här. Prenumerera gärna om ni tyckte den var bra. Och som sagt så syns i nästa video. Hejdå.